Ja, Douglas, stort grattis till 3 poäng. Tackar, tackar. Kan du ta oss igenom matchen? Ja, det vad ska man säga. Det var en borta vinst. Det var väl inte någon skönhetshockey på något sätt. Tycker vi var ganska slarviga i början. Började ganska bra första minuterna, men sen var ganska slarviga med pucken och fixade till det. Sen kanske inte var några skönhetslyr efter det heller, men åtminstone så slängde vi inte bort pucken i mitten av banan lika mycket och gav inte upp breakaways och 2-1, och vi höll det lite mer åt kanterna, så det blev lite bättre skärpa på det och lite mer hårdare misstag. Men tufft att spela på bortaplan, sitta i bussen och åka hit, så det var en bra laginsats. Känner du att det är just laginsatsen som tar dig till 3 poäng idag? Ja, sen ska man inte sticka under stolen med att Chet räddade oss ett antal gånger med på riktigt, riktigt bra räddningar. Så han var ju en stor del varför vi vann också. Och du själv, då agerade ju anfallare idag? Ja, jag var lika förvånad själv som alla andra är säkert. Men nej, ja, det är kul när man kan hjälpa till i målprotokollet också. Det händer ju inte så ofta. Ja, du kan ju få berätta om målet. Ja, det är väl börja med vårt uppspel i powerplay och meningen är att jag ska droppa pucken i mittzon till Otto då, men han låg och fiskade lite forehand, så jag fortsatte, tog den själv framåt och sen var jag en ganska låst position, jag hade en back kvar och sen så kunde jag inte riktigt spela ut dem på kanterna heller. Jag var spelare så försökte mest få ett skott på mål och sen går efter pucken och det blev en bra studs rakt ut och har lite ur position, så tog chansen att skjuta. Har det skönt att ha med sig 6 poäng nu? Det är ju 3 bortamatcher till som väntar. Ja, det är alltid skönt att man får poäng, speciellt så som vi ligger till just nu. Men det är lång tid kvar tills vi kan börja känna att det är skönt där vi ligger i tabellen.